Då är det Kungsbacka trädgårds-TV här som är ute och med ett reportage. Hur är det här i tomteverkstan? Kia, hon räknar brev. Utskicket som kommer här nu om några dagar. Vad får man i det utskicket, Göran? Vad får man i utskicket? Man får inbjudan till årsmötet. Ja. Man får dagordning och man får programmet. Ja. Bland annat. Det är väldigt trevligt. Så här ser det ut. Programmet ser ut så. Och så är det också en folder om att anmäla sin trädgård till 1000 trädgårdar. Och det hoppas vi att det är många som gör. Ja, vi får se så. Nu ska vi se, Eva. Här har vi det. Här har vi det, här ja. Här har vi 1000 trädgårdar. Och så får man en årsberättelse, va? En årsberättelse för förra året. Får man. Dagordning. Och budget. Icke att få glömma. Ja. Jättebra. Då vet alla det. Så ses vi på årsmötet.